Så det är inte en större problem egentligen. Och det här kan bli läskigt. Det där var ett skelett. Och jag är på en stege. Och här är ju... Nu snackar vi grejer. Och döda grejer också. Det kommer ju någonting trilla ner på mig och döda mig. Vad coolt. Och jävlar, hade jag gått ett halvt steg till så hade jag ju varit död. Redstone och så köppar. Kan vi gärna ta lite köppar. Och så såg jag järn, inte bara där jag såg det utan även här. Och de här är någon jävla växt va, inte år. Så här. Redstone. Kan man bygga en dörr eller något? Mhm. Där var det tomt. Och dit ner tar vi oss lämpligast så här kanske. Lite mer koppar, ganska mycket mer koppar. Där är järn. Och så koppar. Oh my god, det var koppar. Det var liksom en kropp koppar med både deep slate koppar och stenkoppar. Vad coolt. Det är faktiskt någonting jag inte trodde att skulle finnas, men som är ganska genialiskt och obvious. Om man tänker efter, men liksom att ens bry sig om att göra på det sättet. För tidigare har vi ju sett, vi har sett sten ore i konstiga stenarter som diorite och granit. Men vi har aldrig sett två olika, eller liksom så här, då har det ju varit sten ore och inte liksom att det har blandats med egentligen, utan att det. Så att göra det för nu när man har ores för deep slates är ganska finurligt. Var det en? Det var snålt. Åh! Oh! Åh herregud! Åh herregud! Åh guld! Vilken grej! Att bygga en bro. Oh my god, stäng av studiolampan. Oj, helvete det här. Oh, jag trillar rakt in i ett jävla gruvparadis och jag hör ett skelett kladdra. Snälla, putta inte ner mig. Oh, herregud, nej. Nu får vi klura ut vart. Hur vår situation ser ut här. Här ser det ganska spawnproof ut vid det här laget. Här är ännu mer guld. Jävlar vad god den här gulden ser ut. Jag borde egentligen stänga av Lycanis texture pack för att se de nya jävla orsen även i sten. Sådär. Åh nej. Ja, men jag har en till. Åh, här har jag lite bös. Kan jag ta mig an dem här?
Åh, jävlar. Dö. Kom inget bakom mig. Tack. Okej. Okay. Okej. Okay. Där har vi järn, va? Antar jag att det rör det. Jajamän. Och jag behöver äta också. Åh, oh, jävlar. Fel. Det här är inte mat. Det var råkoppar. Sanne mat. Fan vad gött. Lät som att någon gick mot mig. Tuk, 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 tuk. Men det var jag som grävde järn. Ja. Oh. Har vi slut på facklor också? Kuken. Och jag har typ inte hittat någon mer kol. Fan vad kol var rare då. Vi får typ gå tillbaka och hitta kol på ytan. För där såg det ju mera vanligt ut. Sån här också. Här finns inget kol. Och här borta i den stora grottan. Får blocka min jävla studiolampa för att se. Men det är jävligt mörkt och det är jävligt stort. Så mycket kan jag göra. Ja, jag kommer inte kunna hitta någon kol där. Då behöver jag kol för att hitta kol. För jag behöver lysa upp det. Och för att hitta kol. Behöver jag vara någon annanstans. Är det ljust? Kanske det går att hitta kol så här långt ner. Där är ju mer koppar. Jag har över en stack koppar. Fan vad coolt. Trillade ner lite koppar, men det är... Lugnt, jag ska ner igen ändå. Men vi borde hitta vart vi kommer ifrån här. Och här regnade ju en natt. Nu har vi ju sven mycket av allt. Förutom kol. Men kol kan vi i värsta fall göra av trä. Så det är inte en större problem egentligen. Och det här kan bli läskigt. Det där var ett skelett. Och jag är på en stege. Åh, herregud. Spåna inte i mitt hus där, jävlar. Jag behöver den här kolen. Vi får ta det lilla kol vi har. Och göra facklor till huset i alla fall. Vad korkat att jag inte har gjort det tidigare. Eller snarare. Där. Där. Och där. Oj. Jag kan passa på att sova. Oj, jag har en pil i handen och i benet. Jag har en pil lite här och var. Ingen i kuken dock. Det är bra. Det är bra. Får äta käk. Jag borde egentligen äta bra käk när jag har det. Jag är sån här. Och så behöver vi lämna in. De här lämnar vi in. Nu ska jag ta och. Jag såg en creep. Ja, där borta är creepers. Och se till att de inte... Stör mig när jag hugger trä. Åh nej. Åh. Vilken superhit. Åh jävlar, det är bi. Vi har ju den här jättebergklumpen precis bredvid huset. Här borde vi kunna se om det finns kol. Där finns ju kol till exempel. Och kanske ännu närmare till och med.
Där finns kol, men den var väldigt dåligt placerad, för, tycker jag. Man behöver stapla upp sig för att få kol. Herregud. Men man fick mycket kol för att stapla upp sig. Det var trevligt. Kan vi simma upp i vattenfallet och hämta resten av kolet som var där uppe. Fjum! Jävlar vilket simmande alltså. Och jävlar vad högt upp vi kom. Det här är vårt hus. Det är en ravin också. Och den platån går inte av för hackar alltså. Och då håller jag ändå i en hacka. Om det inte går av för. Okej. Okay. Fanns det mer kol hitåt? Jag misstänkte det, men jag såg inget. Här uppe liksom. Är vi för högt upp nu? Nej, där finns kol. Suveränt! Fan vad vi hittar vad vi ska ha när vi ska ha det hela jävla tiden. Tack så mycket, tack så mycket. Ingen kol här. Hur ser du på andra sidan berget? Det var en åsna. Men han är ju inte kol, så honom skiter vi. Här är ett hål. Med järn. Det är så jävla mörkt. Det var järn i alla fall. Jävlar vad järn. Men ingen kol. Åh nej. Jävlar högt vi har nu. Ska vi hoppa ner i vattenfallet eller? Två, tre. Åh, hej. Okej, we made it. Nu har några av de här vuxit en bit. Vi skördar dem. Och även de här egentligen. Och sätta ut på nytt. Jag borde egentligen, medan jag ändå är här uppe och har chansen, dels grilla järn. Och jävlar vad mycket järn vi hade. Dels grilla koppar. Och dels göra en ho. Av järn är kanske lite onödigt, men lika bra när vi har så mycket. Göra ett vetefält. Så vi kan börja liksom ha någon typ av standard matkälla. Det var ju inte många. Jag fick en. Men jag har inte dödat så många buskar heller. En, två, tre. Man kan få mycket mer än vad de flesta tror av detta. Den där kommer räcka 4 block bort hit och så 4 block dit. Så där mycket kommer den räcka till. Kolla, de blir blöta här borta.
Vi börjar med att plantera den. Men vi skulle egentligen vilja ha fler. Jag kanske råkade ha fler i kistan här. Nej, inte en enda. Oh, där kom två, tre. Oh, vilken tur man har då. Äpplen också. Där var jag. Nej, det var en partikel. En plumma. Ah, ja. Nu har vi några i alla fall. Kan vi komma en liten bit på. Vi har ju dessutom ben. Som vi egentligen inte behöver för något annat. Om vi inte ska odla en hund. Det behöver vi inte göra. De är klara, va? Ja. Nice. Fick vi lite mer av det. Åh, 24. Vet ni vad det betyder? Nu har vi råd med en sån här. Och en sån här. Och en sån här. Och en sån där. Boom, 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 boom. Kalla, vilken snygging! Hallå, eller? Och koppar har vi mängder också. Men vi gör en pickaxe och så sen dyker vi ner i gruvorna igen. Med kol den här gången. De kan vara bra att ta med sig faktiskt. Men typ fönster kanske är onödigt. Vi kan droppa av dem och så ha de här. Som vår enda matkälla. Borde räcka. Pumpor behöver det verkligen inte. Den behöver nog inte heller. Okej. Okay. Vi drar. Då ska vi se. Om vi kan röra oss mot det här stora episka stället. Jag trillade ner i så graciöst sist. Oh, det är en sån där också. Som man kan odla ametyst i. Sverige var ju inte tillräckligt smart att göra. Hur många är ni där nere? Vågar jag hoppa ner? Kanske inte riktigt ännu. Den här armaren kommer inte påverka fall damage. Så då är jag väldigt skadad redan när jag går in i fighten. Men härifrån kanske. Åh jävlar, det där blev för djupt. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Ät. Och jag är så fruktansvärt rädd just nu. Det var ett hål precis där. Det var inte med i mina kalkulationer när jag tänkte att det gick att hoppa ner där. Men en sån där. Ja. Come at me då. Come at me. Jag är inte rädd för dig eller din mamma. Men jag vill äta lite mat så att jag inte dör. Tack så mycket. Jävlar vilken grotta. Och så kikar på den här ametyst grejen. Och jag kan ta mig till den. Men visst var det något att ta av den.
Är det någonting? De här kanske man ska vara försiktig med att förstöra. Ametyst shard. Ja, och de ska man sätta här för att odla. Nej. Vad ska man göra med dem då? Vad händer om man tar bort en sån här? Och växer den tillbaka liksom? Oj. Hoppas det. Det är sån här man använder för att göra kikare med. Vill du dem vara? Nej, inte på de blocken heller. Men vi kan lysa upp lite. Och här är en tunnel också. Kom då. Här nere. Ja, där var han. Oh. Oh, dodged. Jag såg en till i ett hörn här också. Där också. Nej, mus. Jävlar vad skelett det är överallt. En lampa. En lampfisk. Oh. Där var det fler än jag hade räknat med. Kan vi ta oss an detta ändå? Oh, nope! Det var ju 10 000 goa gubbar där. Men nu kanske detta går bättre. Den annan som överlever får åka och länga av mig. Det var han. Och han borde vara inte så mycket hopp på. Åh gud. Oh! Va? Jag kunde sura på att han droppade en morot. Gjorde han inte det? Jävlar vilket ställe! Med lava och skit. Herregud. Oh. Yes, jättebra. Okej, om vi nöjer oss där så kan vi samla på lite skit som vi hittat på vägen. Lite järn. Och lite till lapis. Och lite guld. Åh, en sån! Vilken överraskning! Den andra hoppar in igen och sket i det. Okej. Men då får man passa sig när man gräver sten här. Vi är i något jävla bergslandskap nu. Oh. Skjut på honom igen. Nej. Åh, jag har inget HP. Åh, herregud. Åh, herregud.
Herregud. Okej, hur fan tar vi oss tillbaka härifrån? Nu har vi på facklor så nu får det vara nog. Här är en tunnel. Visst gick vi genom en tunnel? Ja, men det här ser bra ut. Nej. Det här ser fruktansvärt ut. Var fan kommer vi ifrån? Och sen hitåt. Här känner jag igen mig. Oj, oj, oj. Vad gött att se dagsljus. Okej. Men jag tar väl och avslutar första inspelningssessionen. Och den har hållit på i över en timme. Så det kanske blir två avsnitt istället för en. Men det får vi se. Beroende på hur mycket intressant material det har blivit. Men med det säger jag i alla fall välkommen till den här nya serien. Och så hoppas vi på många roliga avsnitt framöver tillsammans. Och prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Av vad du tänker göra. Hej då!